Hej alla UV-scouter! Jag heter Lina och jobbar med sommarens UV-scoutläger. Och idag tänkte jag berätta vad vi ska samla in pengar till. Årets insamling går till ett land som heter Mozambique som ligger i södra Afrika. Mozambique är ett väldigt fattigt land. Det är fattiga på pengar men det är också fattiga på kunskap. För få har gått i skolan och lärt sig det de behöver. Grundskolan i Mozambique är 7 år och i Sverige är det 10 år. De flesta barnen börjar i skolan, men det är bara 3 av 10 som tar sig igenom alla 7 åren. Och bara 1 av 10 barn går vidare till det som vi skulle kalla högstadiet. Så vad händer då när det är så få som klarar grundskolan? För det första är det väldigt många som inte lär sig läsa och skriva. Och ni kan ju tänka er hur krångligt livet blir då. Att inte kunna läsa skyltar, tidningar eller sms. För det andra kan man ju inte utbilda sig till ett yrke så man får ett bra jobb. Det blir väldigt svårt att få tag på pengar till mat och annat utan ett jobb. Och när det är så många som inte kan utbilda sig till yrke blir det svårt för hela samhället. Det saknas poliser, läkare, lärare, elektriker och många andra som vi behöver för att livet ska fungera. Så varför är det så svårt att gå i skolan i Mozambique? Det finns flera anledningar. Till exempel måste man köpa sin egen skoluniform och en del skolmaterial och det har inte alla råd med. I skolan hålls lektionerna på språket portugisiska. Bom dia, crianças. Agora aprenderemos multiplicação. Och det förstår inte alla barnen. Lärarna har heller inte alltid så bra utbildning, så de kan ha svårt att undervisa. Och en del barn måste helt enkelt stanna hemma för att hjälpa till att få in pengar till familjen. Men nu måste vi prata om hur vi kan hjälpa till att få fler barn i Mozambique att gå i skolan. Till det här centret som heter Nova Vida får barn komma. Här får de extra undervisning av en duktig lärare som förklarar på deras språk så att de kan förstå det de behöver lära sig. Då blir det mycket lättare att klara av skolan. Jag har hjälpt as crianças aqui no Centro Nova Vida dando aulas de vários conteúdos, desde conteúdos da língua portuguesa, matemática, ciências sociais, ciências naturais. Här får de också gratis skoluniformer och gratis skolmaterial. Compra uniformer para nós. Cadernos. Sandália, às vezes chinelas. Às vezes nos dão roupa. Não posso dizer que nos ajudam, né? Porque sem ajuda daqui eu não ia chegar até onde eu estou. De får mat och familjerna får ibland hjälp med annat de behöver. Så att barnen inte ska bli tvungna att jobba. Det här ska vi samla in pengar till i sommar. Och inte nog med det, vi samlar också in så att barnen när de blir äldre ska få mer utbildning och lära sig ett yrke. Till exempel Constancia som har gått på centret Nova Vida sedan hon var liten och har nu pluggat till barnmorska. Och Andreas som har utbildat sig till elektriker. Tack vare att ni hjälper till kan de här barnen och ungdomarna få rätt stöd för att klara av skolan. Så att de när de blir äldre kan lära sig ett yrke, jobba och försörja sin familj och bli till nytta i samhället. Så i sommar kör vi! Läger, sol, bad, spåning, marknad och så skola för barnen i Mozambique. Hoppas att vi ses!